close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Hej och välkommen till FIFA Gaming Guds kanal. Idag är vi äntligen tillbaka igen med Manchester United karriärsläget. På 14 episoden. Och i dagens avsnitt så har vi faktiskt en viktig match i Champions Cup mot Juventus. Faktiskt, men ja, vi ska gå och helt enkelt rätta till laget. Vad har vi? Pjanic, du ska få spela. Di Maria ska vi också ha in, tror jag. Även fast jag inte spelade så fortfarande, så det är längre, så men bara jag som kör så med honom. Eftersom jag inte har sålt honom, men nej, ja. Ja. Men ja, jag ser helt enkelt fram emot FIFA 16 ganska mycket så. Då lär det väl bli lite roliga videos så. Helt enkelt. Och faktiskt apropå det så har jag kollat röstningen helt enkelt. Och valet var då mellan vad fan heter de nu? Real Madrid B-lag och Juventus faktiskt. På karriärsläget. Så det blir faktiskt de två jag kommer köra karriärsläge med. Men jag har inte bestämt vilken av dem jag ska börja med. Så. Helt enkelt. Men ja. Oj då. Dit skulle jag ju inte. Nu är det ingenting som gör som jag vill. Nej. Ja då, jag vill göra om det där, för jag vill inte ändra formation. Helt enkelt. Den skulle vi köra samma, men jag ska bara byta spelarna. Helt enkelt. Så, gör vi. Ja, ja. Ni får ursäkta att det tar lite tid idag, bara för att ja, det är lite svårt att välja vilket lag man ska köra med idag. Det är inte det enklaste dock. Men ja. Får bli så bra som möjligt då. Eller han. Eriksson skulle bli vila. Var det ju. Och så tar vi in det bara då. Vi gör det bara Wilson på topp. Så får man Persson på bänken. Istället för Majuka. Som också är glädjat rött. Han skulle ha fått spela, men han verkar lite trött. Helt enkelt så, ja. Så han får vila den här matchen. Ja just det, vi skulle kolla meddelanden med. Men det var väl bara att ja.
Jag har nytt styrskap på spel, så det är lugnt. Helt enkelt. Jag vet inte fasen. Nu var det. Vad fasen. Just det. Då var ju det jag. Skulle jag gärna ett... vad hade vi dig nu då? Nu blev jag blind. Ska se. Så, testar vi. Även fast, ja. Man Persie ville spela så har han inte gjort några mål helt enkelt, så. Och, ja, det var därför jag valde Wilson istället. För han är helt enkelt i form. Och vill spela, så då kör vi på honom, tycker jag. Så får man Persie säga vad fasen han vill, liksom. Manchester United, they're playing well at the moment. They're certainly playing well. Who's off? I'll find up by himself for Sunderland. It's a professional display. Yeah, Wilson. Det är bara om ingen av dem kan spela bra den här matchen. So this is then the Manchester United lineup. Ja, vi får helt enkelt se vad vi gör med Pjanic efter säsongen slut, så helt enkelt. Visst, han har kanske inte fått spela så mycket, men jag försökte spela honom så gott det går. Jaha. Eftersom jag, ja, vill spara han till viktigare matcher, liksom, så. Men om han vill spela mer så ska han få göra det då. Nej. Skit då. Det där var ju snart. Inte, kanske. Fernando Llorente. Åh, herre Jesus. Intercepted there. Bra. Wilson, bra bollen. Real tussle for the ball there. Så ja, Wilson. Byter. Han blir fälld, det tror jag. Eller? Blir det straffar idag? Gult kort var det, va? Frispark eller straff, tror jag. Nu får man säga. Helt enkelt. Straff, men... Nej, det låter faktiskt Wilson få chansen. Han var ju den som skapade hela. Så.
Varför ska jag... Vad fan, jag bytte inte. Märkligt. Jag bytte till Wilson och sen så... Så menar han på att Pjanic ska få skjuta, det är märkligt. Det var inte det jag hade tänkt, men... Och Wilson sätter den, självklart, det är inte något man gör. Manchester United. Mot Juventus. Så det där fick helt enkelt Van Persie äta upp för att säga att han är bättre än Wilson. Så det tycker inte jag i alla fall. Wilson gör i alla fall mål, så... Om man inte kan göra mål och är dålig, då får man sitta på bänken. Helt enkelt. Men bra arbete av Wilson där. Förarbetet också. Också det där målet då. Men nu får vi helt enkelt vara med och försvara den. Matta. Dybala, upp till Wilson. Wilson har bollen, kommer inte förbi dock. Det var synd. Bra försök av Wilson nu. Nu kommer, oj då, nu blir det farligt. Nu kommer Juventus. Nu får vi skjuta in. Pjanic. Han kommer igenom. Nej. Bollen glider ifrån honom. Det var ju synd. Marquisio. Comes the challenge. Wait on. In the way there, he's deflected the ball out of play. Very confident to get the game moving again. Mario Marquisio. Midfield, they've got it back via an interception. Dybala. Matta fick inte med sig bollen där, nej. Fernando Llorente. Great tackling technique. Klein. To win the ball cleanly. Ah, bollen kommer inte upp till Pjanic där. Det var synd. Bra försvarsspel man kastar alltid. Matta bollen. Passar upp till Dybala som passar upp till Wilson. Och, aha, så blir det stopp. Självklart, för han har ingen att passa det här heller. Ja, men, jaha. Och vad gör Di Maria där? Man undrar. Wilson. Attens. Wilson blir följd. Oh, ja. Men det var bara försök i alla fall. Helt enkelt. Men, ja, jag gör helt enkelt så att jag länkar, eller ja, lägger till resultaten på röstningen i slutet på den här videon, så ser ni vilka lag, så ser ni vad det blir för serier och vad jag ska göra för karriär, vad var en brief. Jäsläge på FIFA 16. Så alla de röstningarna som har varit kommer och komma upp en liten video på i slutet på här videon då.
med enbart resultaten så. Eftersom det ändå var läge att avsluta den röstningen nu så. Eftersom tur att Juventus missade det, annars hade det varit 1-1 med laget. Ja just det, jag skulle ha bytt målvakt men det glömde jag. Oj. Jag skulle ju haft DG och inte Amos, men ja, misstag av mig. Vi får helt enkelt låta DG spela nästa match då. Wilson! Kommer inte igenom. Ja, och det var första halvleken över. Och vi leder ju tack vare Wilson med sitt straffmål där. Helt enkelt. Men, ja. Ni får kolla på highlights så länge så. Ja. Jag är tillbaka till andra halvleken helt enkelt. Goal, Manchester United. Yes, men nu är vi tillbaka med den andra halvleken, helt enkelt. Så, vi får se hur det går. Om Amos kan hålla tätt ändå. Med en misstag av mig att jag glömde byta ut målvakten till rätt. Och ta en bästa målvakt. Målvakten. Och tur att den där gick ut honom, men fan. For Manchester United, they'll be facing Liverpool away from home. Yeah, I've had a lot of supporters get excited about it, and I am as well. Ja, men han ska få spela nästa match i alla fall så. Dybala. Excellent defensive tackle. Paul Pogba. Pogba on the ball. Di Maria. Ooh, vilken chans. Men Juventus målvakt, den är faktiskt med på den. Annars hade det faktiskt varit så att vi hade tagit ledningen med 2-0. Men mycket bra räddning där för Juventus del. Oj. Men han som hade den. Så missar man självklart när man ska skjuta det. Jaha. Och så missar man bollen där. Kaos. Jaha. Och så ramlar du ju. Wilson. Ja, det är ett enda kaos just nu. Lite hit och dit faktiskt. Blind. Nej. Wilson fick inte med sig bollen. Jaha, och det är inkast till Juventus. Det är perfekt. Wilson, ja. Inte. Blind. Nähe. Han kommer inte igenom. Det var väldigt lätt att passa någon där när det inte finns någon att passa heller nästan. Aha, och så en fristad till Juventus. Eller? Ja, det var det.
Och Jesus har mål, ja. Det var inte bästa alternativet alltså. Ställer vi in i stolpen nu. Nu är det... Hur att den gick över. Men nu är faktiskt höna för Juventus så det kan bli farligt det med. Om inte Manchester United får bort bollen nu. Mitt utanför. Oh, unlucky. He's lost his marker and he's done ever so well to do that, but the final bit was eluding him. Nej. Final word on the midfield. Och det gör Juventus sitt första bit i matchen. Men vi kan inte fortsätta slarva för det utan vi försöker spela bättre helt enkelt. Och försöka hålla koll på Manchester United här. Oj då. Det gick ju bra. Juventus. I think inte. Men kom igen nu då. Hopp. They need a goal and they're piling everybody forward. Mata. Wilson. På bollen. Kommer inte förbi. Det är med det. Pjanic. Nej. Bra med bollen. Lock. Romelu. Pjanic. Nej. Bollen kommer inte fram nu. Vi får nog ta och byta lite så. Snart. Det är nog läge för det efter. Ja. Vi kan ta och byta nu. Byter in Van Persie och Kane. Ska se vad fan som vi ska göra här. Vi ska så mycket som... Ja, klättra upp det i Maria och ta ut Pereira så har... Eller Pjanic menar jag. Och in med Pereira, så ska jag vara. Jaha, och det är ju Juventus byte mitt typ av allt också. Deras andra byte. Byte ikväll skulle jag säga. Nu är jag fastän för trött när jag inte kan prata ordentligt. Men helt enkelt. Men... ja. Som sagt så ska jag försöka bara klara om en högre serien. Jaha. För jag tror faktiskt inte att vi har... många matcher kvar. Eftersom vi är inne i mars nu och vi har väl 2 månader kvar, tror jag. Åh ja, 2-0. För Manchester United. Mot... Och det var Van Persie. Eller? Var det? Oh ja. Då har han och Wilson fått ju kvar sitt mål så de ska inte klaga. Och han ska verkligen inte klaga på att Wilson inte kan göra mål. För då blir han bänkad dessutom så det... Ja. Det var nog en nyttig läxa för han nu. Van Persie tror jag. Att han försöker hitta på bänken och hoppa in i matchen. Men ja. Jag för mig att första mötet faktiskt blev 0-0 så. Men ja, och nu leder vi 2-0 så. Ja. Det kan mycket väl bli att vi kan gå vidare här. Vi fortsätter den här cupen också. Nej, vad dåligt var en pärs i det.
Hurt fick inte fram någon passning till någon. Three minutes. That's all that's left now. Det är perfekt. Nej. Kom igen nu. Here's Chiellini. Nähe. Lichtsteiner. Nej. Kom. He's reached the header somehow. He's got some reach on him, this keeper. He's a magnificent. Det var tur att jag tror att faktiskt att det var så att Amos fick händerna på en del ändå lyckades rädda. För det blev som sagt hörna till Juventus igen. Så ja, bra Amos. Jag är fram och boxade ut den nu. Ja, måste ha spelat bra ikväll, som sagt, så... Kane. Eller i alla fall den här måste ha spelat bra också. Och... till och med... Oj då, Kane, vilket skott. Juventus rädda, men... Och sen så blev det faktiskt insparkade det istället. Jaja, men nu... Ja! Det jag sa var att Amos har ju spelat bra även den här matchen, så... Och det är matchen över. Vi vinner med 2-0. Ett mål av Wilson och ett mål av Van Persie. So it's full time with a final score 2-0. I'll leave you with the full match highlights and until next time. I've been Jeff Stelling. Helt enkelt. Men, ja. Jag är tillbaka om en liten stund med nästa match och... Vi syns helt enkelt då. A goal for Manchester United. Robin van Persie. Yes, men nu är vi tillbaka igen. Champions Cup. Manchester United 2, Juventus 0. Han var väl svår idag då.
se om man vill gå med på det. Nej, nu håller vi på att fel. Nej, inte det. Sen vill jag fram till Liverpool-matchen. Som är nästa match. Eller? Nej. För... Nej. Barcelona. Jag tror han var flytta istället, men då blir det en träningslandskamp istället. Helt enkelt, eller? Får se. Tottenham matchen ändrar och mot Manchester City blev ändrat. Och Brindan tog den. Försvaret. Och Liverpool-matchen är också flyttad. Vi fick tydligen flytta 3 matcher på raken då. Men, ja. Ja, vi går väl in och kör en träningslandskamp helt enkelt för med Uruguay. Då, istället. Så då får vi väl se. Oj då. Ah, ja. Vad det blir. Eller hur den matchen kommer gå mot Argentina. Vi får se helt enkelt. This friendly is all part of the manager's master plan. And I think it's games like this club where the manager really has a look at one or two individuals trying to knit the perfect team together when it really matters. Argentina can be the most beautiful team in the world. They can be the most ugly team in the world. Is that their greatest quality, that they don't mind how they do it? Yeah, I think that's a good point. I think with the Argentinian team, you know that they have a lot of key individuals, a lot of very talented players. Messi walks into any team anywhere in the world. But I think if it does get a little bit niggly, if it is tight, ja, if it is tense, if it is nasty, they look after themselves, they know how to mix it with the very best. Argentina. Hey, they're a very capable team in more ways than one. Hopp! Ingen åtgärd för dumman där. Just crossed it in without looking, defender's ball. Bra där. May lose it here if he's not careful. Dåligt av mig då. Upp till Cavani som kan han komma igenom nu. Inlägg. Ja, ingen där. Synd. Bra försöker Cavani till inlägg då, men det blev lite misslyckat. He would be a defender. And for some reason, he would be an Argentinian defender. Now, why is that? You tell me, you must have played it. Nu är det väl frispark om inte. För nedrången där. Eller? Vilket dag blev det nu då? Nej, det blev faktiskt straff för hela. Ja, men vi får väl låta Cavani ta den då. Kan han göra mål? Ja då, det kan han. Målvakten står kvar i mitten, helt enkelt. Så han gjorde inte så mycket åt den där bollen precis.
Men Cavani sätter faktiskt 1-0-ledningen mot Argentina igen. Även fast det bara är en träningsmatch så... Eller träningslandskamp som det heter, men... Ändå! Leder vi, på sagt. Still plenty in this match. That makes it 1-0. Love it, sick. Bilja. Alvarez. Read the situation, didn't he? Wasn't the best of passes. To his left, calling for the ball. Oh! Oh yeah. He's capable of much better than that. The look on their faces says it all, Clive. They know they just cannot afford to keep missing good opportunities like that one. Den gick över. Men, ja. Det är inspark också. Så vi får se om... Nej, går nog inte fram till att han är död. Kommer se inte, men nu kommer Argentina i full fart. Nej då, men det leder... Nej, det leder ut skulle jag säga, men ja. Argentina on the attack. Upp. Så ja. Rodriguez. Nej! Dålig pass. Good interception. Bra försvarsspel. Cavani. Cavani. Nej! Referee has given the free kick. Is that it, or will he book him? Yeah. Vad ska jag nu spela med domaren? Det var ju inte bra. Dock. Så ja. Inlägg. He's got a chance. Dangerous pass. Nu då, skott. Ooh, Argentina målad. Det räddar den. Hade blivit ett snyggt mål annars som den har gått in, men... Nepp! Men vi får höna av det hela istället. Så... Vi får väl... se hur det går. Oj! Dålig höna av mig. Oj då. Kunde ha blivit bra, men... nej. Den tar Argentina-backen hand om istället, så... Nämen! Jaha! Varför passar dit när det inte finns någon att passa till? Jo, feltänkt. Helt och hållet av mig lite grann där, tror jag. Nu får vi så bra försvarsspel. Cavani! Och bollen. Och återigen, bristopp! Mitten på planen ungefär. Eller nästan i mitten på planen, men det var inte riktigt på motståndarens halva av planen då. Look at Argentina here. Nej! Vilket spel. Ja, men hallå! Cavani, vad fan? Nej! Passningen sitter inte alls nu för Uruguay. Helt enkelt. Alltså, vilken himla ont man har. Helt enkelt. Men! Här kommer du... Oh! Hur du går i alla fall. Kan den passa till? Nej! Pass! Bra passning, men tyvärr. Cavani inte ens bakom på den. Det är ju synd. Det har varit bra anfall annars. Ja, ja, men... det är första halvleken över. Men... ja, nu är vi tillbaka om en liten stund med den andra halvleken.
Uruguay have scored. Yes, men vi är tillbaks. Andra halvleken. Så vi sparkar igång det här. Kan man ha ballen? Åh! Nej! Ingen bra skott. Eller skott, som heter. Vad fan blev min dialekt nu? Ja, skitsamma, men Loredo Gargano. Eller vad han heter. Jag kan inte en enda spelare utan Cavani i Uruguay faktiskt. Egentligen. Han är den enda jag vet. Resten känner jag inte. Inte till alls. Cavani upp till Roland eller vad han heter. Mm. Sanchez. Ah! Fälld. Nu är frispark där åtminstone. Ska jag bli Q-kort också? På Argentina. Ja då. Det blev det. Milton Casco. Jaha. Ingen jag vet vem det är heller, men jag. Men ja. Well, he's not the sort of manager to walk around with his hands behind his back if he thinks a change is needed. He's still trying to get something here, hence the change. Ja, det var bara mitt rummande. Fan, vilken dålig frispark. Skämt. Kom och hopp, jag ska fixa det bara. Yes, men nu är jag tillbaka igen. Med lite knappar hit och dit och feltryckande råkar jag bli mitt i fallet. Perez. Det var inte alls meningen, men nej. Now he's got the ball, can he capitalize? Gargano. Det är någon musik för det. Cavani. Lavezzi. Godin. You saw that developing, didn't he? Stop the attack at source. Perez. Argentina looking to threaten. Det kan bli farligt. Så ja. Bra försvarsspel. Nu vill du gå i den. Nej, det var nu. Det var inte bra spel. Vad fan som är dumt. And that is in the keeper's hands now. Running. He's looking a little weary now, but he's in possession again. Come on, doctor, so I'm in. Stir it for him. It's a foul, no doubt about that, but will there be a card too?
Well, the referee felt he had to do something there. I'm not so sure. Well, Clive, he now knows he's got to be a wee bit careful for the rest of this match. Manager's making a substitution, hoping to find a way to change things and maybe save this match. Gets it back immediately. To Higuain. Followed by the keeper. Gobble that one up. He saved it. The goalkeeper got to it. Right. What a tackle in. Terrific reactions. Det där var farligt, för annars hade Argentina gjort mål och det hade varit riktigt. Det är riktigt dåligt försvarsspel. Jävligt så tycker jag faktiskt att vi får ta och byta lite. Vi ser vad fan som vi har då. Victorino tar vi in tycker jag. Suarez. Nej, vänta, det är ju inte så. Ångra den. Vi tar in, får se. Gonzales ställer för den. Och så köper vi honom istället för Rolandsson. Getting out of this match, he thinks this substitution can get it for him. Det är enklaste. Helt enkelt. Men... using his options there to switch things around. Clearing header. Deep football. Hey. Nicely done. Beat the defender easily there. Can he pick someone out? It's out of play. Oh. He got a touch. It's now or never. They need something here. Nu är det hörna för Argentina här. Så vi måste helt enkelt få med upp, tycker jag. Ta bort bollen, kolla. Så ja, bra den. Nej, Argentina fick inte med sig bollen. Eller jo. Det ser ut så, men tappar han igen. Synd. Det fanns dock ingen passare. To Edinson Cavani. Gonzalez. Can someone reach it? Terrific defending. Så sökar det. Couldn't have been much closer, could it? Men är match nu. The result was maybe secondary. The result was in the balance. Men det blir då vinst. Yeah, that was a decent exercise. I think everyone here enjoyed that. Men, ja, vi tar en liten paus här så är jag tillbaka om en liten stund efter jag käkar så. Men nästa match helt enkelt. Happy day. Hey, it means a lot to the players, but to the fans, it's absolutely everything. Så njut av Highlands så länge.
Yes, man, då var vi tillbaka igen då. Men de sista två matcherna för den här episoden var det ju. Helt enkelt. Då vi har ytterligare en... Ja, match med Uruguay. Landslag. Mot Mexiko. Den här gången. Så, ja. Oj då. Inte samma. Men vi får inte till... Ja. Gå in i matchen och se hur det går. They certainly are, Clive, and I'm really looking forward to this one. It is an opportunity for those guys to really lay down a benchmark to the manager and show them what they can do and show them that they are capable of playing top-class international football. Helt enkelt, men ja. Vi går in och kör så gott det går, så får vi se. Nej, fan, det kommer inte. Kan han? Nej, han blir fälld där, eller blir det... Frisparks för Mexiko. Nej då. Det blev inte. Det var faktiskt Uruguay som fick frisparken där. Såg lite rörigt ut, så man kan undra vem som fick vad då. Men ja, det ser vi nu då. I alla fall, men ja, vi får se hur det går med frisparken här. Och ja, dålig frispark dessutom av mig där. Gick över, så var inte alls planerat, men... Ja, ja. Det var ingen bra frispark. Ibland får jag till bra frispark, ibland inte, så det beror lite på. Ja. Mexico on the ball again. Can they string some passes together? Nej, nu kommer Mexiko igen, nu får vi... Så ja. Nej! Bra försvar och spel och sen tappa bollen, hur är det? Nej, bollarna går inte. Passningar går inte fram idag. Kom igen nu. Kom igen, kom igen. Nej, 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 nej. Bra räddning. Bra, jag menar bra, vad fasen snackar jag om? Sådan. Nu är det väl frispark och... Nej, hur... straff mig nu. Gul kort var jag i alla fall. För det. These moments when he goes flying into these challenges and invariably it ends up with him getting a yellow card. Tröjdragning. Hur är det? Självklart är det väl att det ska vara gult kort då. Kanske, men... Ja. Nu var vi här igen då. Cavani, kan du sätta den då? Ja då, 1-0. Du vill gå här igen nu. Återigen. Eftersom förra matchen också resulterade i ett straff. Eller att Uruguay fick straff för en del. Och den satte Cavani då också. Och det gör han i den här matchen också självklart. Så nu är det... Även om det är ny match. I samma episod, men ändå. Alltså jag vet inte vad motståndarna gör. Alltså. Nej, jo. Jag spelar som jag ska göra och ändå fäller om jag är igång, så... Jag antar väl att det är bara tur att man får massa... Eller får så mycket...
Ja. Giovanni Dos Santos. Straffar helt enkelt. Nu blir det väldigt kul kort för det kanske. Hallå? Nej, tydligen inte. Men, jaha. Balls out for a throw in, a Uruguay throw in. Pereira. Rodriguez. Stop. In leg. Has he found someone? Ah. Bra försök. There is. Men jo. Refs allow the Mexicans the advantage. Försöker och bli klar med de här matcherna så. Cavani. I alla fall, jag vill bli klar med den här episoden fortast möjligt så det. Eftersom jag måste in redigera den med idag så det. Så ja, vi skippar helt enkelt lite onödig grejer i den här videon. Det är så mycket avblåsningar hit och dit och ska vänta hit och dit på allting. Uruguayan coach urging his players to stay focused. They can build on this lead if they take it into the break. Så skippar det istället. Men hopp, och det där blev pannkaka. Av allt. Nej, hemp. Dåligt. Försvarsspel. Denigris. Får jag. Cavani. Håland. Skjuter. Och ett honom. Hur du är. Nej, det ser helt enkelt ut som om Uruguay kommer vinna den här matchen. So swift, so incisive. Om nu inte Mexiko då kommer igen i andra halvlek. Eftersom ja, den här matchen snart, eller halvleken snart över. Det också. Game was always likely to produce goals. It's 2-0. Giovanni Dos Santos. The fourth official is holding up the board and there'll be 5 minutes till tilläggstid. Igen. Det var väldigt mycket 5 minuter i tilläggstid. Det var så i förra matchen med. Denigris. Ja, ja. 5 minuter extra. Jag vet inte varför domaren lägger på så jävla mycket men. Ja, dålig. Passar mig. Och hänger hår. Och det flyger Åland med mitt uppe i allt när jag mår. Fast jag vet inte hur man uttalar snabbt riktigt med skitsamma. That's half time. Plenty for the two managers to take in. Wouldn't be surprised to see changes for the second half. Big talking point of course the penalty and I'm sure the manager. Ja ja, men det är första halvlek nu i alla fall så. Men ja, vi skippar highlightsen där bara för att vi ska hinna och ja, bli färdig med den här matchen. Så vi går in i andra direkt istället. Och ja. Och även för att vi ska hinna och ja, spela den sista matchen med. Nej, dåligt försvar. Spel. Så ja. Det går
Så, ni... Hopp! Och det ramlar. Jaha. Och Cavani hoppar över. Ja, men Cavani, vad gör du dåligt inlägg? Ja, och det var på tidigare Max, så ska jag byta om. Då får man göra det då. Helt enkelt. Men, ja. Vi får väl, ja. Och höna, nej, om det där. Aha, och dåligt. Nytt. För den rädda Mexiko var den väldigt enkel. Headed off the danger there, saw the pass coming. Dåligt passning av mig. Nej. Bra. Nej men, come on in. Jag passar mig där. Torres Nilo. Jag vet inte vad jag gjorde det riktigt. Det var inte bra. Nej, nu måste vi försvara för nu kommer Mexiko igen. Bra. Försvar. Pass upp till Roland. Som inte kommer igenom den här gången. Mexiko-försvaret. Utan Mexiko kommer till anfall istället. Så nu måste Uruguay försvara sig här. Och tyvärr, vad tur som det är. Vadå tyvärr menar jag inte, jag menar att det är tur. Att Mexiko skjuter utanför. Tyvärr, nej, de skjuter utanför, vad fan, de blev fin. Inte för att jag hejar på någon av lagen, men så, det var kul att spela med, det sagt. Cavani. Nej, hepp. Inte upp till Roland eller vad han heter. Främpe han namn. Nej, nu är det farligt. För nu kommer Mexiko. Oh, bra försvar. Roland. Look at this, breaks on, men over. Roland, eller vad han heter, jag vet inte. Pinsamma, jag vet inte. Jaja, men, jaha. Fälld. Straff andra gången i matchen. Okej. Eller? Tröjdragning en gång till. Alltså det är andra gången i den här matchen som de ska dra ner just Roland med. Men ja. Nej, men Rodriguez eller vad han heter. Eller Rodriguez får ta han istället. Och skjuter i mitten, 3-0. Till Uruguay. Helt enkelt. Så, ja. Vad ska man säga? Den här matchen är gott. Som sagt, gott som över. Never fancied him to miss that one. That's another great finish, Clive, and it just shows the difference between these two sides. They're a golf apart in class. They're building a nice lead. It's 3-0. Mexico avspark den här. Nu måste vi försvara. Nej, dåligt försvar. Bra försvarat i andra läget. Cavani. Har bollen. Cavani. Nej. Med ramarna då. Ingen åtgärd för domaren. Och, jaha, målpass. Om vem det nu var. Var det? Jag fann inte, jag tror det var Rodriguez, men som inte fick fram passningen, men... Bra! Vänta, försvara målet nu. In lite, så ja. Så! Nej! Mindre bra, men... Substitution here, Mexican coach just changing things.
Ja, men nu tar Mexiko och byter med, så då kan vi passa på att byta själva. Gonzales. Ramirez. Så gör vi. Den här matchen. Istället. Så vi byter vi med, för det var läge nu, men matchen är snart över, så lika bra att jag byter. För en gångs skull. Now this will change things a bit, won't it? The manager is going to bring on all three of his substitutes. Reyes. Bra. Men då går det med mindre bra andeläget då. Spelar lite defensivare. Bra försvar. Gonzalez. Så. Bra. Cavani. Ramirez. Ah, under dom. Ponce. Ramirez kommer inte förbi. Gonzalez. Bra försök av honom där, Ramirez, men dessvärre är Mexiko i vägen. Ja, hopp. It's a thumping win, very one-sided. Whether it would have been a little different if that actually been. Ja, och det är matchen nu. Det blir en 3-0 vinst. För Uruguay här i den här matchen. Neither team could have played with any more passion or aggression if this had been a cup final. It was an extraordinary game. Men ja, vi hoppar helt enkelt över highlights nu, så går vi in i nästa match direkt här. Vi behöver bara göra lite ändringar. Så man ser då för spela Majeski. Och så tar vi in. Där har vi Polanius. Vamos, byter vi mot Digia, den här matchen. Ska se, har vi Evans, kan vi köra. Vad har vi? Eriksen kan vi stå på bänken däremot. Så. Istället för Rottwell, men jag ser vi tar in istället för Smålund. Line kan vi vila i för sig, så har vi någon med det? Tja, kan vi ta in. Så kör vi faktiskt. Och så kör vi. Ska vi ha en person på bänken? Ja, jag får vara på bänken. Fast vi låter Engvall på bänken istället för Kane då. Så kör vi sen. Och så går vi in i matchen mot Liverpool. Som är den sista för den här episoden, som sagt. Så ja, vi får väl enkelt se hur det går. Den här matchen. Welcome to EA Sports live coverage of the Premier League. They are huge rivals. Om vi kan ta poäng mot Liverpool i dag, eller hur det blir. För vi ligger som hack på en åttonde plats och Liverpool på femte. Så ja, det hade inte varit fel att sno lite poäng på Liverpool, men det kan bli svårt, som sagt. Men vi får se.
Barclays Premier League action for you. Helt enkelt. Och så blir det helvdär, men ingen åtgärd för domaren. Och nu kommer Liverpool i full fart. Bra försvar. Manchester där. Wilson har bollen, men kommer inte så långt dock. Dåligt slarv. Wilson. The referee has Duisberg. Blown for the free kick. I don't think he's going to produce the yellow card. Kort. Timoyevski. Där ser vi. Polanius. Inlägg. Bra försök om man just rör. Men nu kommer Liverpool här. Bra försvar kanske. Först läget, men andra blir inte lika bra. Så ja. Räddning på mål. Eller på väg ut där. Men bra räddat, men mindre bra här. Bra då. Man ser så Nike det ute till slut. Wilson. Kan han komma igenom? Kan Wilson komma igenom här? Kan Wilson skjuta om? Ja då! Och en ledningsmål på Manchester United av Wilson mot Liverpool. Oj, oj, oj. Det har inte gått så många minuter in på matchen ännu. Ungefär 17 minuter in i första halvleken så kommer Wilson igenom här och gör mål. Mycket viktigt mål. Som sagt så börjar Wilson ha formen och göra mål. Fast han inte hade det i början på säsongen så... Ja, han kommer igång nu och gjort 6 mål i ligan. Manchester United ahead now. Kan måste vi ha med försvar då? Så jag vann Manchester. Bra. Wilson har den igen. Ja men det var onödigt. Dåligt av Wilson. Han var nog lite för ivrig där. Han ville vara snäll och passa istället, men det fanns ingen att passa till. Bra försvar man hösten. Pjanic, Wilson. Det är bara stoppa där. Men den får Manchester United tillbaka. Pjanic har den. Blir stoppat. Där. Nu kommer Liverpool i fullbrotten. Måste Manchester United vara med på noterna. You want to try and get control in midfield, and they've got the ball. Henderson. Bra. That's how to tackle. Manchester United. Wilson. Polanius. Manchester United. Bra on ball and rebuilding job, obviously needed. Maybe. The ball up. For Farmden. Men. You look at the defense. Polanius blew on man. He played it after. Departing. That leaves a huge. Nej. Kommer inte fram till Polanius den här gången. Key players, leaders in the dressing room. Not easy to replace. Nu kommer det på här. Liverpool har en uppfallande. Nu måste Manchester United försvara.
From down here, it looked as though he landed actually on top of his elbow. That's why he's in so much discomfort. And that's why, of course, the bench are so concerned. As always, framnen till Wilson nu. Thanks for that, Jeff. Skulle jag säga. Men glömde bort orden nu lite grann. Coutinho. Adam Lallana. Wow! Det är jag. Mitt på. Ta hand om det där. Pjanic har bollen. Bra men. Men jag hopp. Och... ja. Manchester United blir av med nyckeln gången där. Ja. Adam Lallana. Så, hopp. The game stopped by referee Anthony Taylor. Ja. Ser ut som om Liverpool måste byta hem. Har på en skada. That's an injury that he's got here. I första halvleken. Åh, det är 2 minuter tilläggstid i den här matchen. Always gives you full effort. Bra! Nej! Ut med den! Nej! Bra, De Gea! Dubbelräddningen! Det tror jag man har De Gea alltså. Han är där och räddar dubbla gånger om. Faktiskt idag. Och det är riktigt nice. Får jag lov att säga. Helt enkelt. Men, jo. Upp! Puff! Bra! Och Liverpool nickar över. Och det är det första halvleken över, liksom sagt. Och vi leder. Dock, helt enkelt. Men, ja. So we reach half time. 1-0 the score with Manchester United leading. Let's take a look back at the highlights yes, from that first half. Yes, men vi hoppar in i den andra direkt. Så vi... oj. For the rest of the match. Tryckte fel knapp. Så. Andra halvleken in. And the referee blows. He started the second half here at Anfield. Vi gasar på lite. Som sagt. He's away from his marker now. Super och... ja. Hernandez. Javier Hernandez. Tre, eller jag som slipper och väntar på allting. Så är jag bra för som man ska. On EA Sports very soon. The Champions Cup fixture for Manchester United. They'll be hosting Chelsea. Yeah, high quality fixture this one. There won't be much quarter given. Jordan Henderson. The defender's quite content to see that cross. Not trouble them. Well, your take on the on goal from Balotelli. Well, from that tight angle, I think he thought his best bet was to find the roof of the net. He nearly managed it, but hit the bar. And it's going to be two changes. There you are, Liverpool is beating Team Sterling. Istället för Lallana, tror jag var de bytte ut den. Ja då, det var de. Så, ja, vad ska man säga? Nu får Manchester United se upp för... ja, Störling helt enkelt. Bra, Manchester. Miralem Pjanic. Wilson! Nej! Dåligt av Wilson då. Lucas. Måste Manchester United vara med och svara. Found his teammate well. Så ja, bra försvar. And he gets it back again, quickly. Here's Wilson. Hey. He's gone in strongly and got the ball.
dåligt. Now that's a throw. Bra försök av Wilson, men lyckas inte veta vad han ska göra av bollen där riktigt. Nej, jag har Wilson, men inlägg. Lubbe får ta en. Manchester får ta en kvar en till slut. Polanyos. Dybala. Dåligt inlägg. Bra försök att Dybala få in den bollen där. Liverpool's next game. På ett inlägg, well, men det blir tyvärr misslyckat. In the next match in the Barclays Premier League, don't see them having too many problems. Lucas. We are in the last chance saloon for Liverpool. Well, the time for patient short passing has stopped, I think. Bra! Manchester! Dybala! Kan han komma igenom? Nej, det kan han inte. Bra försök Dybala där, men nej. Kommer inte i regeln. Genom, tyvärr. Det var alldeles synd. Nej! Dåligt försvarslarv! DG har fått tag på den. Bra Manchester till slut i alla fall. Pjanic, nej. Blev det. Kommer ingenstans där. Det var väl offside dessutom. Japp, det var det. Det var ju synd. Ja, men. Ja. Hej. Still 1-0 here. Se vad vi kan. Hej. Stopp igen. Offside ytterligare en gång. Thank these supporters, Alan, for the atmosphere they've created for us to work with today, and their reward for that is seeing their team win. Ja, men vi tar och biter lite här, känner jag. Om Percy tar vi in i alla fall. Wilson får vila också. Ta in Eriksson på defensiven. Eller, ja, kom. Så måste man få ut samma sätt. They're celebrating that here. They can afford to relax. Bra, Manchester. Make sure he keeps the ball. Engvall. Upp till Van Persie. Som har den. Kan han passa? Oh. Gick till Engvall till slut. Kan Engvall skjuta? Ja då! Och det är det andra målet för Manchester United. Av Engvall. Gustav Engvall tror han heter. Oj. Ser ut som det kommer bli en vinst för Manchester idag mot Liverpool, dock. Gustav Engvall, ja. Första målet för säsongen också. I nya laget. Sen han kom till Manchester. Får han göra mål mot Liverpool. Mycket trevligt. Det måste han vara extremt nöjd med. Och det sätter Liverpool mål. Det är 2-1. Eller 1-2. Som det står på tavlan där. Ja, för dåligt slarv på mittfältet. Ja, Manchester där. Så gör att Balotelli får chansen. Och nicka in den. Då försvaret inte med på den. Och inte det grejer heller.
nicker about Hellinden. Ja, det är alltså... Ja, 4 minuter tilläggstid, så vi är i form. Bara försöka hålla i bollen och se till att inte... Oj då, inte så där. Att inte... Ja. Liverpool får en chans till här och jag kvitterar. Dock. Nej! Tur att han missade det, annars är det värsta fan. Annars hade det varit 2-2, tyvärr. Och bara tappat den här matchen. Så vi har spelat så bra. Helt enkelt. Och det är bra så domaren. Det blir en vinst för Manchester här. Och det blir helt enkelt att Liverpool tappar poäng. Liverpool skulle jag säga. Tappar poäng här i den här matchen. With the final score 2-1. I'll leave you with the full match highlights and until next time. I've been Jeff Stelling. Men som sagt, vi går in och kollar tabellen tycker jag. Efter den här matchen. Så det är det sista vi gör då, för den här episoden med. Helt enkelt. Så. Goal! And there it is for Liverpool. Bra, det där är sista någon sån som Liverpool hade matchen nu. Som också var farlig. De har ju haft farliga chanser som sagt, men... Ja. Om vi ser skotten, så... Ja, jag vet inte. Egentligen tror inte jag att vi förtjänar att vinna idag heller, faktiskt. För att... Liverpool hade ändå fler skott på mål än vad vi hade. Och bollinnehavet också. Så, men ändå lyckas vi på de två chanserna att få in två bollar bakom dem. The Barclays Premier League. Liverpool 1, Manchester United 2. Let's see what that means for the league tables. At the top of the table remain Chelsea with 70 points. In second, Manchester City with 55 points. In åttonde plats. In third, Arsenal with 55 fortfarande points. Fortfarande på 43 poäng så som. In fourth, Tottenham Hotspur with 50 men, points. Men in fifth, Liverpool with 50 points. Det är faktiskt allting för den här episoden. In seventh, West Bromwich Albion with 45 points, with a game in hand on the team above. In eighth, Manchester United with 43 points. Bottom of the table, Burnley with 22 points. And then reading up the table, second bottom, Leicester City with 26 points. Eller vänta, det är inte alltid det. Champions Cup heter det. I alla fall Europa match, så ja. Men det var allt för den här episoden helt enkelt. Jag hoppas att ni har gillat den, så ja, och prenumerera gärna på min kanal. Så kommer det bli mycket mer roligare videos. Och ännu roligare på FIFA 16 kommer det bli såklart. Men det var allt för den här episoden. Ni får så bra så länge. Hej då!